Jag är äldre än mig själva, den här historien är här nere, men jag har väl varit här 20-tal gånger säkert. Vad stör här mitt i fikan? Vad blir det för fika? Ja, det blir en liten bulle och lite sockerkaka. Vi undvek redan idag. Det körde vi hårt med igår, så det får räcka. Jag är här för att träffa lite vänner, dricka kaffe och köpa lite lotter. Jag tycker det är viktigt att man stödjer verksamheten här. Lotter, ål och hemlagat godis i sann skånsk julmarknadsanda drog mycket folk till GA-församlingshem under lördagen. Och julstämningen lät sig inte väntas på bland tomtar och musikanter. Vi är här med, vi hälsar på vänner här i Helsingborg, så passar vi på. Titta på en liten julmarknad. Mm. Och snart kommer tomten, hur känns det? Bra. Det känns bra. Önskar du något speciellt? Ja, prinsessgrejer. Och både små och stora hjälpte till så att årets julmarknad skulle bli minst lika bra som sina föregångare. Vi hjälper till att sälja. Mm. Vad är det ni säljer? Senap och saft och lingonsylt och ägg. Har du fått någon julkänsla? Ja, nu tycker jag när tomtarna spelar där framme så är det väl rätt så trevligt överhuvudtaget. Och det börjar att kännas lite grann.